God morgon och välkomna till Uppsnack Stryktipset med bettingstugan. Det är jag, Mattias Folkesson, och så har vi Anders Limpar. Vi kör en sista sändning innan jul. Hur läget? Ja, men det är bra tycker jag. Absolut. Mm. Och fredagarna ligger rätt här, så vi kommer köra. Mm. Vi snackade precis igenom att vi kör även nästa vecka, så det ska bli skitkul. Mm. De har gjort allt i sin makt här för att få till en krånglig kupong. Det tycker vi att det är. Det här är ju nästan omänskligt med, det är många, många 50-50 matcher på kupongen. Ja, men det är 22 miljoner jackpot. Yes, och där ska vi upp och nosa på. Mm. Vi måste lyfta förra veckan. Det var blytungt för mig. Det var ett mörker. 6-1. Ja, jag var inte så jäkla mycket bättre. Jag fick 9 och då får man ha i åtanke att Leeds leder med 3-0 och släpper upp till 3-3 där vi har våran spik. Mm. Jag är lite nöjd med att det hjälpte några tittare med Millwall, det var min skräll de vann, och Sheffield Wednesday, det var därför att det sprang iväg lite grann. Men, nu är det en ny kupong och en ny vecka. Skönt att du säger det. Jag grämer mig helt klart efter förra veckan, men det är bara att hoppa på hästen igen. Det är inte så mycket mer man kan göra. Nej, å andra sidan har du bra många mer 13 rätt än mig, och det är lite högt eller lågt där. Ja, det är sant. Men vi går vidare, och vi har som sagt en riktigt spännande stryktipskupong med hela 22 miljoner jackpot. Det är en av årets största jackpot där, så då är det en klurig kupong också som du nämnde, och vi ska gå igenom den lite senare. Jag tänker bara först att vi ska i vanlig ordning gå igenom veckan som varit, och det har faktiskt hänt en hel del. Vi började med Champions League-lottning som faktiskt det är riktigt intressant tycker jag. Det finns några matcher som jag ser fram emot otroligt mycket. Det är väl framförallt Real Madrid City, Manchester City. Ja, men också Atletico Madrid, Liverpool, alltså om hur de ska mäkta med Liverpool på hemmaplan. Den är också fint. Dortmund, PSG, mitt kära Barcelona, till Napoli. Ja, det är roliga matcher. Men det visste vi om på förhand. Det är ju bara bra lag kvar. Ja, men exakt. Det är väl någon match som är lite kallare än någon annan. Det är väl Atalanta-Valencia som inte känns stekhet. Den kanske man inte följer slaviskt. Men de andra matcherna är faktiskt riktigt fina. Okej. Sen så har vi även Europa League. Och det som vi måste konstaterar ju att Malmö har gjort en jättesäsong ute i Europa så här långt. Ja, och få möta Wolfsburg på bortaplan där först. Det tycker jag också att man har en jättechans att gå vidare på. Så att Malmö är ett proffsigt lag, och Wolfsburg, jag kan känna att de är lika bra. Det är en 50-50 match, så det här kan man lyckas med. Går det i kvartsfinal, va? Nej, jag tror att Malmö kommer få respass här. Det är Bundesliga tror jag är ett lite för stort steg för Malmö, speciellt nu också när man går off-season, och man har ju dessutom tappat sin tränare och sin lagkapten, så och Marcus Rosenberg var ju dessutom en tongivande spelare, så tyvärr så tror jag att det blir respass för Malmö, men jag tycker att man ska hylla dem för insatsen de gör i gruppspelet, för det är faktiskt få förunnat att kunna lyckas med det som en svensk klubb också, när det är avgörande två omgångarna sker under när säsongen är avslutad, så det är liksom Malmö måste hålla igång när alla andra allsvenska lag är på nästa. Allt tyder på att de åker ut. Jag går emot dig och säger att de klarar det här när allt är som jäkligast med tränare och Rosenberg och hela balletten. Du tror att de klarar ut det på något konstigt sätt och går vidare. Det ska bli kul i alla fall för oss som älskar svensk fotboll att se vad som händer i Malmö den närmaste tiden. Det kommer ju komma en tränare, och sen så kommer det nog bli minst är 2-3 stornamn in, tror jag. Ett måste, absolut. Det är inte bara Europa League-slutspelet man har i sikte, utan man kan inte missa SM-guld 3 år i rad, utan nästa säsong ska man fan vinna det, tror jag. Absolut, absolut. Det är vad de siktar på. Nu har man fått in lite deg också efter avancemanget. Mm. Så, om vi ska nämna de engelska lagen i Europa League, så kan vi bara säga att United fick en lätt lottning i Klubb Brygge, Arsenal fick Olympiakos och Wolverhampton fick Espanyol. Wolverhampton, de måste göra någonting på hemmaplan, för ta tillbaka dem till Barcelona där. Det blir klurigt att vinna den matchen. Jag tycker ändå att det känns roligt att Europa League ändå känns så pass intressant som den gör när den nu har lottats till 16-delsfinaler. I veckan var det också Ligacupen. Det var väl inga riktiga supermatcher. Det var väl en match som var sevärd, och det var väl Everton-Leicester. Såg du den?
Nej, jag såg den inte, men jag följde den lite grann. Och Everton kvitterade ju sent till 2-2. Också. Såg du målet? Wow. Nej, det var... Leighton Baines. Ja, okej. Okay. Drog till ett ordentligt långskott i tilläggstid. Ja, vad härligt. Men då tänkte jag, nu har vi chansen. Men det var urusla straffar jag fick jag rapporter om. Och Everton åkte ur, tyvärr. Mm. Matchen slutade alltså 2-2. Leicester gick upp med en rätt tidig 2-0-ledning. Och sen så kämpade man sig tillbaka. Och Baines kvitterade då av tilläggstid. På straffläggningen så... men så brände Baines bland annat och det slutade med att Leicester kunde gå vidare och straffar. Ja. Var det stängt lite avgörande. Ja, Leicester kommer möta Aston Villa i semifinal. Mm. Som Aston Villa som slog ett B-betonat Liverpool i och med att Liverpools A-trupp är i och spelar VM i klubblag. Sen så är det Manchester Derby i andra semifinalen. United slog i Colchester och City slog Oxford. Så det tycker jag ändå att många som kritiserar Carabao Cup och säger att den inte är så intressant. Stormatcher är alltid roliga att se och Leicester kommer jaga en titel och det är alltid hett i derbyn mellan United City, det vet vi. Ja, det har ju blivit så här. När jag spelade på min tid på väldigt länge sedan på 90-talet där, då var ju inte engelska lag med i Champions League. Nej. Eller i Europacupen som det hette på den tiden. Då var det väldigt viktigt att vinna en ligacup som heter Coca-Cola Cup på våran tid. Då. Är det alltså Carabao Cup? Ja, det är ligacupen. Ja. Det beror på vilken sponsor de har. Så den heter ju olika. Och då var det ju viktigt att vinna en sån och man var glad för en trophy. Men nu så nästan struntar de i det. De spelar ju med så unga killar de kan bara för att få dem att mogna då, som proffs. Så att den stagnerade inte den kuppen tyvärr, fast det är ändå en titel. Det är ändå lite intressant att se i kvartsfinalen nu att United spelade ändå med en del startspelare, bland annat Rashford som fortsätter att bomba in mål. Han har en otroligt fin formkurva just nu. Och i City så spelade man med Sterling också. Men det är såklart som du säger, de roterade en hel del. Ja, och för United då, alltså, de kommer ju lägga krut på det här. För de vill ha en titel. Va? Mm. Det är viktigt ändå att få en ligacupseger. Liga som FA-cupseger. Så att det är klart de kommer satsa på den, de som är kvar. Absolut. Liverpool åkte alltså ut mot Aston Villa. Jag tror det blev 4-0 eller sånt där. 5-0 kanske blev det med. Men Aston Villa ställde upp med ett A-lag. Och Liverpool ett reservlag. Liverpool vann dock i final i VM i klubblag, möter Flamengo i finalen. Och vad tar vi med oss mer från veckan där? Jo, men det har spelat ett klassiko. Du var inte så nöjd. Nej, jag var inte nöjd alls med den. Jag läste också att det var första gången på 17 år som det inte varit ett mål i klassiko. Jag tycker att Real Madrid var bättre i första halvlek. Jag tycker Barcelona ser bleka ut just för tillfället. När inte Messi gör någonting, då händer ingenting. Han hade bänka Busquets. Ja, han hade feber. Ja, var det så det var? Men han var ändå bänkad. Och det såg inte bra ut. Så att jag tycker inte det var en bra match. Nej, jag såg andra halvlek och sen såg jag sammandrag från första halvlek. Och det jag fick höra från första halvlek var väl egentligen att Zidane hade gjort ett väldigt smart taktiskt drag och satt hög press på Barcelona, vilket hade gjort att Barcelona inte hade lyckats att spela ur pressen och att man hade kunnat skapa chanser därefter. Som man brukar göra. Ja, men jag tycker ändå det är imponerande att kunna lyckas sätta en hög press på Barcelona som faktiskt är det laget som faktiskt, ja, men det är det laget som ska kunna spela sig ur en press och ändå lyckas med det. Såg ju bland annat att Zidane valde Valverde istället för Modric, och det kan jag tänka mig ha mycket att göra med det defensiva spelet, att man ser Valverde som mer hårt jobbande och taktiskt slipad i defensiven jämfört med Modric. Andra halvlek, precis som du säger, Barcelona kom inte riktigt upp i nivå, men när Messi blixtrar till då händer ju saker. Ja, när han väl sätter den sidan till då... De hade ju chans att göra mål båda två. Nu räddas ju på mållinjen och så. Men överlag så väntar sig man mer av de här stjärnorna, tycker jag, i en sån här match. Ja, nej, men 0-0 och ändå fördel Real Madrid där, tycker jag. Tycker det är kul att Real Madrid har börjat komma igång igen med Zidane. Kändes inte bra när de var så kalla som de var förra säsongen. Nej, absolut. självklart så blir det väl någon av de två som vinner. Så att det här var ju En bra poäng för ligan, för nu drar ju inte någon iväg i alla fall. Nej. I Serie A så
spelades det match mellan Juventus och Sampdoria, Albin Ekdal Sampdoria. Jag såg inte matchen, men jag såg målet, eller såg målen. Först och främst gjorde Dybala ett galet volleyskottmål utanför straffområdet med vänstern. Tekniskt, ja men det var klockrent bara. Jag kan verkligen rekommendera er att gå in och kolla på det. Men sen så framförallt det som har snackats om de senaste två dagarna nu då, sen matchen, att ja, men, dunken. Ronaldos basket move. Han bara hoppar upp, var han 2,56. Ja, du visade mig, jag såg den nu precis, och det är omänskligt hur man kan hänga så. Han går ju upp hela tiden och sett den i delet också. Det, jag tycker det kan vara en kandidat för årets mål. Bara för jag såg ju som sagt inte matchen, men jag fick ett meddelande från en polare som visade målet, och jag reagerade först, jag trodde inte att det var mål, utan jag trodde bara att man skulle få se hoppet. Och sen så när man ser att den går in i krysset också, då är jag bara... Ja, men när jag har ett uttalande från en NBA-coach där de är erkänt skickliga på att hänga i luften och dunka. Mm. När han är imponerad av en fotbollsspelare, då är det bra. Va? Mm. Han är ju ett monster. Men han var nära svenska rekordet i höjdhopp. Ja, precis. Han floppade bara, då hade han glidit över svenska rekordet på lättare. Ja, men fått lite sammandrag från matcherna i veckan. Det vi kan nämna också är att nu inför årsskiftet så börjar det snacka silly season, och det är transferfönstret öppnar i januari, och det är lag som behöver tränare. Vi har diskuterat Everton och Arsenal, nu börjar det närma sig. Nu snackas det om att Ancelotti är i Liverpool. Ja, han är där och pratar med Everton, jag också fått hört. Och han ville ha med sig Zlatan i ännu ett rykte. Mm. Vad säger du om det? Ja, det skulle vara fantastiskt för Everton. Och jag älskar ju Zlatan på fotbollsplan. Men får vi Ancelotti, då jäklar kan vi nog vända på steken. Mm. Om Zlatan kommer eller inte, det är ju bara bonus i så fall. Ja, du har ju snackat mycket om satsningen som Everton har gjort den här säsongen. Att man har lagt ner över 1 miljard i övergångar, och... Det har ju varit till spelare. Nu får man in, skulle man kunna få in en Ancelotti, alltså en av världens bästa tränare, då finns det inga ursäkter. Då ska man lyckas. Och vi har ju också en väldigt förmögen ägare i Moshiri. Och vill Ancelotti gå in i godisbutiken, då får han bara plocka vad han vill. Så att då kan Everton köpa ihop sig till lag. Mm. Och i Arsenal så snackas det om Arteta, som spelade i klubben och sen så har han varit suttit bredvid Pep Guardiola ett par år nu. Ja, det är en utopi. Varför skulle han vilja lämna sitt? Jag tror säkert att de lämnar båda två tillsammans, men det är mina tankar. Jag vet inte varför han ska ut på djupt vatten och ta ett sånt jobb som Arsenal och förstöra sin karriär, för det kommer ta lång tid att bygga upp Arsenal. Jag hatar att säga det, Ljungberg försöker här nu, och skulle Ljungberg få ta över på en försäsong med en ny trupp, då säger jag ja. Mm. Nu när jag har varit där och sett det, så är det uruselt. Mm. När Özil blir utbytt, vet du, han beter sig så illa. Xhaka har slängt kaptensbindeln. Det är så infekterat tyvärr i den. Sånt här får inte hända i Premier League och i en storklubb som Arsenal. Det kan hända i Division 2. Ja, exakt. Men alltså, vad är respekten mot fansen, mot tränarna, mot sig själv? De har tappat hela alltet. Va? Mm. Nu har man även på bortaplan, och du vet, wow. Det är tuffa matcher. En som är klar i alla fall, det är Minamino. Han är klar för Liverpool. Det är... en offensiv mittfältare, forward, som har gjort, han har stått för en riktigt fin säsong, speciellt i Champions League och mot Liverpool. Han gjorde på 6 matcher i Champions League, så gjorde han 2 mål och 3 assist, och han var, jag såg honom mot just Liverpool och reagerade på att han var så jäkla vass, alltså. Så han ska bli rolig att följa. Smart värvning. Inte även för att man vet att man kommer få med en del asiatisk publik också. Försäljning på tröjor. Det är de ute efter. Vi går vidare och börjar snacka stryktipset. 22 miljoner jackpot alltså. Och vi börjar med match 1 som är kupongens hetaste. Manchester City, Leicester. Tabell 3:an, Manchester City, som möter tabell 2:an, Leicester. City vann mot Arsenal senast med 3-0 bortaplan. Kevin De Bruyne stod hjälte med sina 2 mål. Vad tar du med dig från den matchen? Vad ser du, vad skillnaden var mellan lagen? Ja, men det är väl att man såg i början hur taktiskt drillade de var, Arsenal, första 10-15 minuterna. Men sen när de inte får tag i bollen, då faller hela det här. De faller sönder, och det ser hemskt ut. Det ser kaosaktigt ut. Och det beror ju på det där spelet, då blir det ju svårt självklart. Men jag lider med Ljungberg som försöker och försöker, och man
orkade i 20 minuter hålla en spelidé. Mm. Och sen var det bara ett lag på planen. Jag tycker inte man kan ta med sig någonting från den matchen. Jag tycker ändå att man är på hemmaplan. Mm. För man visar fansen att man kan göra någonting. Och det är ju defensiven som har varit belastningen för Arsenal genom många år här nu då. Och den sitter inte. Nej, jag tycker så lustigt att alla experter säger just att det är defensiven som är problemet. Mm. Och ändå så kan man inte korrigera det i Arsenal. Allt ifrån det taktiska till att faktiskt värva in en världsklass mittback. Det är, se vad Liverpool gjorde. De värvade in Van Dijk. De värvade in Alisson. Det är smart. Och nu är man världens bästa klubb. Bra värvningar på bra spelare. Ta en stånd som Mustafi som var tysk landslagsspelare. Det är klart det är en bra värvning. Men han visar sig inte vara så bra. Nej. De kan inte spela tillsammans. De har problem där. Mm. Stort problem. Manchester City vann alltså den matchen med 3-0. Och det var en viktig seger för dem. De har gått lite upp och ner den senaste perioden. Och tappat mark mot Liverpool. Och nu även ramlat ner till en tredje plats. Så jag tror att de kommer vara ordentligt taggade till den här matchen. Det är en hel del heder. Man vill inte att Leicester ska komma till Etihad och utöka avståndet heller till poäng. Här ska man minska avståndet. Det är bara 3 poäng som gäller. Leicester kryssade ju mot Norwich senast. Jag såg den matchen. Var inte särskilt imponerad av Leicester. I alla fall inte första halvlek. Då tycker jag till och med att Norwich var det bättre laget. De förtjänade 1 poäng. Ska bli mycket intressant att se hur den här matchbilden blir. Jag tror att Manchester City kommer styra och Leicester kommer försöka kontra. Jag håller med. Jag såg ju Arsenal sitter där och varit jätteimponerad. De kommer väl ha en bra run här nu då, som man säger. Men jag såg också Leicester borta mot Aston Villa och den såg jag live där i Birmingham. Och är jätteimponerad av Leicester. För tillfället har Leicester bättre form över de sista 5 matcherna än vad City har. Mm. Men jag tror att det blir en för svår uppgift till Leicester här. Jag tror att City vinner också. Jag har en spik här. Mm. Jag tror att det är bättre laget. Just nu så tror jag de stod i 65% och det, alltså, tittar man på jämfört med oddsen så tycker jag nästan att det finns lite värde på City. Och det som jag tycker är en anledning till att jag spikar rätten också, det är just att, som vi var inne på, det var ligacupfotboll i veckan. City fick rotera på en hel del positioner medan Leicester, de gick ut med en väldigt stark elva och spelade 120 minuter. Jag tror att det kan vara en del trötta ben i Leicester och ja, men trötta ben brukar ofta leda till trött skalle också, och när man möter Manchester City då gäller det att vara fokuserad. Det går inte att slappna av någon gång, utan då ska det vara liksom fullt 100% fokus hela matchen. Ja, och jag tycker att Leicester de har precis gjort så att han har skrivit på en nytt avtal och Brendan Rodgers, och det är en bra förening, det är en bra klubb. Jag tror att de kommer vara uppe i toppen för att stanna här nu och bygga vidare som man trodde för några år sedan, men när de vann. Men nu så ser det stabilt ut och jag tror att det här är en kandidat till att vinna Premier League inom en 3-årsperiod med den här tränaren och med den här truppen och den här föreningen. Och de har en del pengar nu också. De sålde ju Maguire för 90 miljoner till United bland annat. Det ser bra ut för Leicester. Ja, men det är dock, de har 2 ruggiga omgångar nu. Alltså. Först nu Manchester City bortaplan, sen så är det Liverpool på Boxing Day. Så det kan ju vända snabbt också. Leicester kan ju ramla ner till en tredje plats och tappa förhoppningarna om att kunna utmana Liverpool. Om vi går in lite på matchen igen så kan vi bara nämna head-to-head-statistiken där faktiskt City har vunnit de 5 av de senaste 6 hemmamatcherna mot Leicester. Leicester har varit på bortaplan, 4 raka bortamatcher som man har vunnit. Truppläget, så är Aguero tillbaka i träning, den är viktig. Osäkert på om han startar. Jesus har ändå gjort det bra och Aguero kanske inte är redo för 90 minuter. Det går inte jämföra de två spelarna. Nej, det gör de inte. Har reforma. En annan intressant spelare som jag gillar väldigt mycket, det är Foden i mittfältaren i City, som faktiskt har startat de 3 senaste matcherna nu. Nu är David Silva osäker på grund av någon ryggskada tror jag var, och då har det varit naturligt att Foden har klivit in där. Han kan även gå ut på en kant nu när Bernardo Silva och Mahrez har varit lite under isen, så det ska bli spännande att se om han får fortsatt förtroende. I Leicester så är det inga nya skador rapporterade, det är egentligen bara Matty James som är fortsatt skada. Det snackas om är väl egentligen att det är lite osäkert på
hur man gör med Iheanacho som inte hade sin bästa match senast. Gray knackade dörren, klev in rätt tidigt senast på grund av att Iheanacho klev av skadad. Ayoze Perez finns ju också. Så, ja, Iheanacho tycker jag är ett bättre komplement till Wardy. Mm. Han gör Wardy bättre. Mm. Så att jag skulle kunna spela honom, för han springer för Wardy och därför han gör så mycket mål. Mm. Så att det vore ett jäkla avbräck om man inte liksom kommer upp i form. För där har de ett anfallspar som är jäkligt bra. Då. Så är det. Det är en svår kupong. Jag tycker att både du och jag tycker att det är rimligt att spika den här. Inte bara för att vi ska kunna spara tecken, utan även för att spelar de på 65% i Manchester City med tanke på att Leicester har 120 minuter i benen, så fundera på den, hörni, och så går vi vidare till match 2. Newcastle Crystal Palace. Ja, Newcastle, det är ett märkligt lag, alltså det är upp och ner med dem. Men de har bra hemmastatistik, jag kollade upp, de har 3-4-1, de har bara förlorat en match på hemmaplan mot alla de här topplagen. Crystal Palace som har 4 raka. Utan torsk, det är lite oavgjorda och så vidare, men de störs av skador och det kommer du gå in på. Båda lagen har lagarna väldigt mycket skador och då har Palace lite mera skador på bättre spelare än vad Newcastle har. Newcastle torskade mot Burnley senast i en rätt jämn match, kunde egentligen sluta lite hur som helst, stod 0-0 rätt länge. Palace kryssade, visade sig alltså återigen att vara svårslagna. 4 matcher utan förlust som du nämnde. Om det var någon som såg matchen mot Brighton så kan ni dock konstatera att det, eller ni kan intyga om att det kanske inte var helt rättvis. Brighton var mycket bättre. Palace har dippat lite nu på slutet. De kom med 2 raka vinster, sen har de 2 raka kryss. Det tror du börjar bli lite trötta ben här nu. Och precis som du nämnde så har Palace en del skadebekymmer. Och det är framförallt i backlinjen där Sakho nu är avstängd. Och så har man Cahill och Ward skadade mittbackarna. Ja, det är viktiga spelare som är borta. Ja, exakt. Och sen så har man ju Schlupp och Riedewald osäkra. Så det är ju, jag kan tänka mig att Roy Hodgson är lite stressad över de sistnämnda. För det är ju 2 vänsterbackar. Och de vill man ha till spel mot Newcastle, åtminstone en av dem. I Newcastle så har man viktiga John Shelby borta. Han har ju varit en av de viktigaste spelarna i Newcastle, och en anledningarna till att det gått så bra. Han är osäker. Likaså Almiron som har varit borta flera matcher den här säsongen. Och sen så har man ju Saint-Maximin borta. Det är en favorit till mig. Han spelade i Nice. Och är en sån jäkla fin omställningsspelare. Det har inte riktigt klickat för honom än, men potentialen finns. Och det är en spelare som ändå spetsar till startelvan i Newcastle. Men Newcastle är alltid en svår bortamatch. Det har varit genom alla tider. Och det är tur att de spelar bra på hemmaplan. För annars hade de varit ner och i bottenträsket. Då. Det här är en svår bortamatch för Palace. Så kan man i alla fall säga. Ja, och vi går ju i olika håll här. Du sträcker åt vänster, jag sträcker åt höger. Vi landar på krysset båda två i alla fall. Jag tycker att Palace jag lockas av procenten helt enkelt. Sen så är det såklart att Newcastle har man underskattat. Jag har gjort det hela säsongen. Precis som du nämnde så har man har inte förlorat på sina 7 senaste hemmamatcher, vilket är otroligt starkt. Palace har varit lite upp och ner, mycket beroende på vilka man har mött och så vidare. Men det är ett målsnålt och tight Palace, och jag tror att kan bli en 0-0 här eventuellt, att man kan kontra in en 1-0 eller att Miljovic dunkar in en frispark eller en straff eller något sånt. Då blir båda glada om det blir kryss här. Ja, men jag det är fan, jag viktigt att spelare som tittar på det här och ryggar oss och lyssnar på vad vi säger. Jag skulle ändå vara nöjd med 2:an här, i och med att du hånade mig så jäkla mycket för att jag hade en kall omgång senast. Okay. Du startade någonting nu när du fattade det? Ja, nu är det krig. Yes, 1 kryss på Limpan, kryss 2 på mig. I match 3 så går vi igenom Norwich Wolves. Norwich som vi nämnde
lyckades lösa ett kryss på bortaplan mot Leicester, och man gjorde det tack vare ett väldigt högt pressspel, likt Real Madrid El Clasico. Man gick på riktigt hårt, och framförallt i första halvlek som man störde Leicester med det. Sen så tröttas man av, vilket är fullt normalt att man gör när man spelar en sån hög press, och Leicester kunde ta över mer och mer. Men Norwich hade sina chanser, de hade lika väl kunnat konta in en 2-1 eller få med sig 3 poäng, så de ska absolut inte skämmas för sin pinne som man fick med sig nu. Wolves däremot stod också för en väldigt fin prestation, men fick inte med sig en enda poäng. De torskar ju mot Spurs på sent. Och innebär att man nu ramlar ner till en 8:e plats. Jämn tabell, mycket kan hända. Jag tror att Wolves kommer vilja hoppa på hästen här på direkten. Och man måste tillägga att Puck, han bröt tån i senaste matchen. Fan, man älskar att höra sånt där. Alltså. Ja, ändå spela hela andra halvlek, och tränaren var helt lyrisk för att han ställde upp och för laget och för honom då. Han är ju doubtful, som man säger. Han vet vi inte om han kommer spela, och det är ett jäkla avbräck. Det är ju målgöran för Norwich. Så att, den här matchen är jävligt klurig, tycker jag. Jag har kryss 2 på den här. Jag tycker att Wolverhampton är det bättre laget, fast de har dålig form. Och spelar då inte Pucke, så har de nog chans att få ett kryss åtminstone här, Wolverhampton. Men du, vet du vad? Wolverhampton har inte så dålig form. De har 9 matcher utan förlust innan Spurs. Det har varit en del kryss i och för sig, men man har visat varit svårslagna. Och man har inte torskat någon av de senaste 6 bortamatcherna. Så även fast man åkte på en torsk, så tror jag att de ändå har ett gott mod. Norwich har ju bara vunnit en av de senaste 12. Så nu är ju Wolves favoriter på kupongen. Men ta med ett kryss och gardera lite. Norwich kan sprätta till. Jag tycker att man fick ändå se dem. Ja, men att det är ett bra lag. De förtjänar, med den insatsen som de spelade mot, eller som de levererade mot Leicester, så tycker jag inte att de förtjänar att ligga näst sist i tabellen. Vi får se om de kan samla krafterna och leverera en lika bra insats mot Wolves, och då tror jag faktiskt att man kan lösa ett kryss. Jag tror inte att de vinner, men ett kryss skulle de kunna lösa. Impa en veckans spik, det var inte enkelt den här veckan. Nej, det var inte det. Man skulle väl mycket väl kunna skicka ut City, som jag tycker är en stark kandidat till en veckans spik. Men jag går på Queens Park Rangers. De har bra form. Fast de förlorade senast en jävla sväng i match med 5-3. Mm. Det som var grejen då, tränaren tyckte att de skapar otroligt mycket målchanser framåt. De är bra form nu då. Mm. Men det var ju svängdörrar bakåt. De förlorade med 5-3. Men återigen, Charlton, de har verkligen usel form. De har 5 raka utan vinst. Och ska man inte kunna lista ut det här av QPR, ja, då är det redan sagt dåligt. Jag tror att det här är en jättebra spik på kupongen. Det är så sjukt. Jag kliver på alltså en spik på 35%. Jag visste inte, det är så klart att man kan spika Manchester City. Men jag ville sticka ut hakan lite också. Men sen blir man ju lite osäker när man känner att man fick 6 rätt senast. Nej, men jag tycker att den här är väldigt bra. Nottingham Forest stod för en riktigt dålig insats senast och låg under med 4-0 i halvlek, tror jag var till med. Och möter nu ett Huddersfield som kryssade senast mot Wigan, och det är väl inte någon jätte bragd egentligen. De ligger näst sist, Wigan. Huddersfield ligger på 19:e plats och Forest ligger på 8:e plats, så rent poängmässigt så är ju Forest favoriter. Jag tittade lite närmare på statistik, som ofta gör när man kikar på Championship, och kunde se att Huddersfield är seriens sämsta hemmalag. Och är det någonting som har gjort att Nottingham Forest har gått så bra den här säsongen, så är det deras bortaspel. De är seriens tredje bästa bortalag. Så i och med att det var lite svårt att hitta spikar, tycker att Nottingham Forest är bättre än vad de visade senast, så tror jag att det kommer ju få en liten effekt av den här storförlusten, och att man kommer knyta näven och försöka studsa tillbaks. Och det är ett bättre lag på pappret också. Så vågar ni inte lämna, bara måla tvåan, så ta med ett kryss. Det finns fint värde på Forest just nu, tycker jag. Veckans skräll då, Limpan?
Ja, men jag går på en konstig skräll egentligen. faktiskt Brentford, ett kryss, att de klarar ett kryss borta mot West Bromwich. Den står 19%. Jag tycker den är ganska kittlande. Nu har ju Billich fått ordning på West Bromwich och tycker de är jäkligt bra. Det som är lustigt med Brentford, de har 5 vunna på bortaplan och 6 torsk. Mm. Det måste komma ett oavgjort resultat för dem snart. Jag sticker ut hakan och sträcker dem. Jag har ju självklart West Bromwich med ett kryss, men kryss är kittlar med. Jag tror att det måste man ha med. Gå inte på den här spiken bara. Roligt att du säger självklart att man med West Bromwich. Jag har ju inte med den. Nej, men det ska man ju ha. Det är det bästa laget i hela Championship. Ja. Jag tycker att Brentford har vaknat till ordentligt. Mm. Men spännande med krysset. Jag älskar tänket med att är det kaxigt att säga liksom, de har inte kryssat än och nu kommer de komma. Jag gillar det. Jag sätter Burnley som skräll. Burnley som vann mot Newcastle senast alltså. Bournemouth vann ju mot Chelsea. Ja. Otroligt, de vann ju med 1-0 efter ett sent mål. Jäkla snyggt mål från Dan Gosling. Ja, och det är här som är charmen med när man tippar Premier League och Championship. Jag brukar alltid tjata om att matchen ska alltid spelas. Det är så svårt, man har ingen aning. Ena dagen så vinner den andra och så förlorar man. Tror att Leicester ska köra över Norwich, då blir det 1-1 och så vidare. Det är charmigt tycker jag, den här fotbollen i England. Jag satt ju på krysset på Chelsea Bournemouth och var så jävla nöjd med det. Mm. Men nej, återigen så är man lite för feg. Mm. Nu är jag inte feg. Burnley kommer vid dem på Bournemouth. Bournemouth har 10 stycken skador. Skador på viktiga spelare. Även fast man vann senast så tror jag att det här... jag tror inte att de kommer lösa en andra raka seger. Jag tror knappt att de kommer ta poäng. 27% på Burnley. Det tycker jag absolut att ni ska tänka på. Och man vann faktiskt båda mötena senast. Så head-to-head-statistiken ser fin ut också. Ja, borta mot Chelsea där, 1-0 i slutminuterna. Det tyder på styrka. Vi får se vad som händer då. Jag spelar i alla fall 2, Burnley. Om vi ska kika lite på raderna, Limpan. De skiljer sig rätt mycket den här veckan. Till början så ser det... rätt likt ut, men redan i match 3 där så går vi olika. Du går på Bournemouth och jag går på Burnley. Du tror att Sheffield United kan sprassa till. Det är ingen dum tanke. De har sett väldigt starka ut den här säsongen och kom ju senast från fin seger där Fleck dominerade. Ja, men de är också bra att spela snålt på bortaplan. Därför har jag med dem. De kan mycket väl chocka på det där. Det är tråkigt borta lag, så att de kan vinna det här också. Men det känns som att hoppar man på, det är antingen eller, det är antingen hoppa på mitt tåg eller så hoppar man på ditt tåg den här veckan. Jag tittar den här singel 2 match 12, min spik där Nottingham Forest, den är så kaxig. Den är ruggigt härlig om den går in, det måste jag säga, för det är en sån här andning, så skönt att de vinner. Man måste ta ställning när man tippar, och det har du gjort. Ja. Så är det. Raderna hittar ni på bettingstugan och andelar finns att köpa till våra system. Vi kommer erbjuda 3 olika system var. Jag har lagt ut 2 av dem på Svenska Spels Spela Tillsammans sida. Ni söker på bettingstugan eller direkt i Ryd så hittar ni våra system där. Limpan, du har lagt ut 3. Ja, jag har lagt ut 3, och det här är ju min bredsida som vi kallar det, när man försöker vara lite säkrare. Jag har ju en ganska vild guldbollen där jag stort sett sträcker alla högoddsare och försöker bli ensam vinnare. Sen har jag en mellan som heter Leicester där man är lite mer human och försöker hitta spikar där det är runt 30% och sen måla på resten då. Så att jag har ett säkert, ett mindre säkert och sen ett jätteosäkert system. Vi har en del andra matcher att se fram emot också, Limpan. Framförallt en match som måste ligga varmt det är hjärtat, Everton Arsenal. Ja, och det är en match för en sån där decider som man säger i England. Vem ska vinna? Jag tror inte någon är nöjda med ett kryss. Everton har ju inte förlorat under Duncan Ferguson. Arsenal har gått mindre och bra med Ljungberg. Så att
jag kan ju se att han stod ju och kramades i helgen igen, eller ja, i veckan igen. Ja, det fan, han ska krama sin bollkallan. Ja, det är underbart. Alltså, efter kvittering med Baines. Ja, jag tycker hans ledarskap är fantastiskt. Så det här var han som spelade också. Mm. Men jag kan också säga att Everton kan grisa till sin seger mot Arsenal här. Jag är lite kluven här. Men jag kan se att Everton vinner den här matchen. Mm. Och sen så har vi Mourinho Spurs som ställs mot Chelsea. Det är fantastiskt att få se. Det är kul att Mourinho får beta av sina gamla lag liksom på direkten. Det är bara att köra på. Vad tror du om matchen? Ja, Chelsea... Det är en rutinerad tränare mot en ung, oerfaren tränare. Ja. Och det är två olika spelsätt. Alltså, ja. Ja, det blir bara allt. Och han fick ju bitare suräpplet när han åkte tillbaka till United och förlora. Men den här matchen, som du säger, hur tar de emot han? Chelsea-fansen. Jag tror att Spurs vinner den här matchen. För Chelsea, de verkar ha en liten dipp i formen. Ja, och sen så har vi även i Serie A Juventus-Lazio på söndag, som är en fin match. Lazio vann ju, möttes i början av december, då vann Lazio med 3-1. Vi har en del fin fotboll att se framåt. Sen så kommer det ju vara veckan som kommer här. Alltså, det är ju räddningen när man är trött på familjen. Då är det bara att låsa in sig och kolla på alla toppmatcher. Det är ju, som vi sa, det är Liverpool-Leicester och det är... Ja, men det är jämnt toppmatcher i hela Europa. Är riktigt kul. Och vi på bettingstugan kommer självklart att se till att förgylla er jul ännu mer. Vi har ju kört tävlingar hela månaden, och vi körde igång en tävling igår som börjar idag dock, och det är en ny tävling som vi kallar för Last Man Standing, som innebär att man tar ställning, antingen så tror man på det ena eller så tror man på det andra. Och dagens val är att man spelar på om gör Roma mål i första halvlek mot Fiorentina. Ja, så skapar man en kupong på Fastbet och lägger in 100 spänn och lägger in den i vår tävlingsråd. Tror man att Roma inte gör det, så lägger man ett spel för det på 1,80 och sen klistrar man in den. Så tävlingen fortsätter fram tills vi har en vinnare, och första priset är 3000 kronor presentkort. Vi har haft riktigt roliga tävlingar på sistone. Det har varit ett skitbra drag i gruppen, så vi hoppas att tävlingsandan lever vidare. Ja, rolig tävling måste jag säga. Jag skulle själv gå på 1,95 där, att de gör mål. Roma gör mål först. Ja, det skulle jag tro. Jag skulle gå på den i alla fall. Mm. Kanske får kika på ett fastbettkonto åt dig. Nej, men hörni, vi har en riktigt rolig helg framför oss, och sen så har vi julafton, och sen när man har firat klart med familjen så är det Boxing Day, och sen på fredag så syns vi igen. Det är nu det börjar med riktigt svåra matcher. Det är många lag, topplag, som har en 10 matcher i rad här nu då på 14-15 dagar. Va? Det är 16 dagar. Det är så otroligt mycket matcher. Och det här kommer att avgöras mycket då. Om Liverpool kommer dra väg eller om de kommer närma sig. Nej, vi har mycket att se fram emot. Vi från bettingstugan önskar alla er en god jul. Och så hoppas vi att vi får en miljonvinnare, jackpot. Ja, vi ska vara där och nosa i alla fall, det kan vi lova. Ha det bra hörni, och så syns vi nästa vecka. God jul! God jul! Hej!